Kristina Sar till din hustru och älska henne i nöd och rätt. Vänder mig till dig. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Hanna Maria Kristina Sar. Vill du ta Claes-Göran Björn Olofsson till din man och älska honom i nöd och lust? Då ska du få ge ifrån dig buketten. Då ska jag få en ring också. Den öppnar sig den där asken. Den var väl tillslutad. Vi ber, gode Gud, du som är alltings skapare och livgivare, välsigna Claes-Göran och Hanna i deras äktenskap. Låt dessa ringar för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Styrk dem att varje dag leva i sina löften genom Jesus Kristus, din son, vår Herre. Amen. Låta församlingen höra era löften och får du säga efter mig, Claes-Göran. Jag, Claes-Göran Olofsson. Jag, Claes-Göran Olofsson. Ta dig, Hanna Sar. Ta dig, Hanna Sar. Nu till min hustru. Nu till min hustru. Att älska dig. Att älska dig. Dela glädje och sorg med dig. Dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Får du säga efter mig. Jag, Hanna Sar. Jag, Hanna Sar. Ta dig, Claes-Göran Olofsson. Ta dig, Claes-Göran Olofsson. Nu till min man. Nu till min man. Att älska dig. Att älska dig. Dela glädje och sorg med dig. Dela glädje och sorg med dig. Och vara dig trogen. Och vara dig trogen. Tills döden skiljer oss åt. Får ni ge de där ringarna till varandra som ett tecken på ert förbund. Ja. Se om de passar. Rätt finger. Den passar bra. Det gick till slut. Och nu förstår ni, nu kan ni för första gången kyssa varandra som man och hustru. Ni har nu ingått äktenskap med varandra och bekräftat detta inför Gud och denna församling. Ni är nu man och hustru. Må Gud vara med er och leda er i sin sanning nu och alltid. Amen.